Behöver vi ha förebilder? För mig är det viktigt att ha någon eller någonting att sträva efter. Det finns en skillnad mellan idol och förebild. Det tycker jag är en förebild för mig. Att inte dras in i sämre energier eller i sämre mentala tillstånd. Det är de här förutsättningarna vi har. Gnäll inte över det vi inte har, utan rätta dig efter det.